när det svartgula laget spelar boll. För mig, det är kärlek, ett svartgult hjärta i dur och moll. För mig, det är kärlek, det är kärlek om de vinner. Det är kärlek om poängen är noll. Allting annat liksom försvinner när AIK spelar boll. AIK, AIK, vi är Gnaget. AIK, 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 vi är Gnaget, AIK. För vi är sådana tattare och har ni inte fattat vad vi på vår smocken bjuder upp till dans. Och när vi vinner så viftar vi på våra svans. AIK, AIK, vi är Gnaget. Om Bayern trycker på, vi krossar alla IFK. Djurgårdare är fula, men vi är vackra, svarta och gula. Men det kan bara vi förstå som håller på AIK. AIK, AIK, vi är Gnaget. AIK, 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 vi är Gnaget, AIK. Vi älskar när ni hatar oss, vad fan. Kom igen nu alla gnagare så sjunger vi med. AIK, AIK, vi är Gnaget. AIK, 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 vi är Gnaget, AIK. AIK, AIK,
nyförvärv. Välkommen till AIK. Sitt gärna kvar och se vad man får. Tack Jola för det. Några tar vi igång tjejerna med varm hand. De har också fått rosor. Ordförande Göran Löf ser ut som en bachelor. Han delar ut rosor, men det är inte hans jobb. Han är alltså ordförande. En annan herre som kommer smygande här med en tröja. Jens Andersson, sportchef i AIK. Välkommen hit. Vi ska prata lite kort med Jens. Jag tänkte den här bollen här. När du kör sån här jonglering, jag klarar ungefär 2-3. Men jag vet att du är mycket bättre, så du kan underhålla publiken medan jag pratar med Jens. Det är okej, va? Vi tror oss göra en mittback av honom. Okej. Någonting mer? Vad är hans... vad kan han förbättra? Man kan förbättra mycket för sådana. Han är 17 år, men om vi får prata med det.